Vi ska gå vidare nu. Vi ska prata om en av valets stora frågor, den svenska ekonomin. Hur tufft kommer det bli för hushållen framöver då vi enligt bedömare går in i en lågkonjunktur och inflationen den samtidigt fortsätter vara hög? Och vad vill den regering som tar över göra när hushållens marginaler krymper? Ja, det vi vet är att kostnaderna för ett snitthushåll i Sverige kommer fortsätta stiga framöver. Jon. Ja, för vi ska ta och titta på hur prognosen ser ut. Enligt Stockholms handelskammare så hade en tvåbarnsfamilj som bor i ett småhus och som äger en bil i april förra året en månadskostnad på 14 247 kronor. Vid samma tid i år så hade utgifterna stigit med drygt 19% till 17 000 kronor. Och nästa år, 2023, ja, då beräknas kostnaderna ha gått upp till drygt 18 600 kronor. Det vill säga en ökning med över 30% på bara 2 år. Och på årsbasis då betyder det här i kronor och ören att kostnaderna för ränta, el, bensin och livsmedel kommer att ha ökat med närmare 53 000 kronor för ett snitthushåll. Men det finns stora regionala skillnader. I Stockholm till exempel så handlar det om en ökning på över 70 000 kronor. Det här enligt beräkningar. Det är helt enkelt hårdare tider som väntar. Kaffe är ju dubbelt så dyrt. Sverige är i snabb takt på väg in i en lågkonjunktur. Måste betala hyra. El kommer på den året 2 gånger höjdes. Hushållens bild av ekonomin är riktigt illa. Det vi ser framför oss, ja, men det är en kostnadschock. Det är ju bensinpriserna som vi har, dieselpriserna, frakten på alla varor. Elpriset väntas ligga på rekordnivåer under dagen. Fortsätter elpriserna ligga så att vi kommer betala uppemot 100 000 i månaden i elkostnad, så får vi ju i värsta fall börja titta på att göra oss av med personal. Priserna på bostadsrätter har sjunkit kraftigt i landet sedan Rysslands invasion av Ukraina. Hushållskassan kommer krympa och det ska man då räkna med att den kommer göra helt enkelt. Och dessutom kan det ju vara så att priset på den fastighet man äger minskar. Ja, Elisabeth Svantesson, varför är ditt parti bäst på att leda Sverige genom den här lågkonjunkturen som väntar? Av flera skäl, men jag kommer inte skylla alla problem som Sverige har på Putin som den här regeringen ofta gör, utan vi ser att många av de sakerna som har gjort det dyrare att vara svensk är ju medvetna politiska beslut av Socialdemokraterna. Det handlar om nedlagd kärnkraft som driver upp elräkningar. Det handlar om en orimlig reduktionsplikt som gör det dyrt att tanka. Och man har med ganska bra precision höjt skatter med 46 stycken som har gjort det dyrare för svenska hushåll. Och det där menar jag, de politiska besluten behöver ju rulla tillbaka så att vi faktiskt underlättar och mildrar situationen för svenska hushåll. Ditt svar, varför är ni bäst när det gäller den svenska ekonomin? Ja, men svenska folket verkar högst förtroende för Socialdemokraterna att sköta svensk ekonomi. Det kanske inte är så konstigt. Magdalena Andersson har lett Sverige genom tuffa tider. Genom hela pandemin tog Sverige från underskott till överskott som gör att Sverige har ett starkt utgångsläge i form av låg statsskuld men också muskler och en stark arbetsmarknad att hantera också en lågkonjunktur framöver. Men då gäller det att man har bedrivit en ekonomisk politik som är inte lovar för mycket, att man är varsam så man inte driver upp inflationen och räntorna ytterligare och dessutom att man orkar prioritera de grupper som har det tuffast. Till exempel den höjning av pensionen som vi just har genomdrivit som betyder väldigt mycket för många människor som har byggt det här landet. Vi ska ta och titta på några av era förslag. Vi ska börja med skatterna. Elisabeth Svantesson, ni vill ju sänka skatten för låg- och medelinkomsttagare. Ett förstärkt jobbskatteavdrag kallar ni det. Varför? Därför att det måste löna sig bättre att jobba. Och det är också viktigt i det här läget att stärka människors ekonomi. Vi gör det både för de som jobbar och de som har en pension. Det är också viktigt därför att vi vet att det, när vi sänker skatten på låga inkomster särskilt så kommer fler i jobb. Internationella valutafonden var ute bara för några veckor sedan och sa att det här är ett bra sätt att underlätta och dämpa inflationen. Det skulle kunna vara ett problem om vi skulle inte finansiera det vi gör. Det kostar 24 miljarder kronor. Har Sverige råd på det? Nu när det ändå finns väldigt många områden som behöver pengar. Men man kan prioritera. Jag hör ju att finansministern säger det. Socialdemokraterna har ju prioriterat med att höja skatter. Vi kommer att prioritera med att minska utgifter. Vi kommer att vara väldigt tydliga med att det som kallas reformutrymme ska gå till det absolut viktigaste, försvaret, polis, rättsväsen och välfärd. Men vi kan också underlätta för svenska hushåll med 500 kronor i månaden per arbetstagare. Det tror jag är otroligt viktigt. Och vi är väldigt ärliga.
med hur vi finansierar det. Och det är ju viktigt för svenska hushåll att veta samtidigt som vi kommer att förändra reduktionsplikten och också införa ett högkostnadsskydd som underlättar för svenska hushåll. Ni har inga förslag för sänkta skatter när det gäller låg- och medelinkomsttagare. Men ni har planer på en ny skatt, beredskapsskatt. Varför då? Det handlar om att vi ska finansiera utbyggnaden av försvaret så de med de absolut högsta inkomsterna också kan vara med och bidra. Men mitt huvudförslag där är att Sverige inte så snabbt ska minska statsskulden från väldigt låga nivåer, precis som Danmark och Tyskland har gjort. Så att vi finansierar försvarsutbyggnaden så den inte tränger ut satsningarna på pensioner, på barnomsorg, på skola, äldreomsorg. För vi ser att de behoven finns. Men rätta Svantesson bara. Hon påstår att vi har höjt massa skatter. Faktum är att skattekvoten idag är lägre än när Svantesson satt i regeringen. Och i det här läget, med höga priser, dyrt att vara en vanlig barnfamiljepensionär, är det ju inte läge att höja och kraftigt förändra skatterna för vanliga inkomsttagare. Det är inte sant. Men Moderaterna driver en kampanj nu där deras argument är så svaga så de gärna hittar på argument om socialdemokratisk politik. Nej, men det är ju faktum. Det är fordonsskatt och det är drivmedelsskatter och det är flygskatter och plastpåseskatter och listan kan göras enormt lång. Och det har gjort det dyrare. Alltså, Är skattetrycket högre idag än när du satt i regeringen? Tack för frågan. Den är lägre därför att den budget som Moderaterna och Kristdemokraterna fick igenom 2018-2019 sänkte skattetrycket. Jag tycker att om man är finansminister i svenska regeringen så ska man ha koll på läget. Skattetrycket ökade från 2014 till 2018. Därefter sänkte vi det för vi gjorde det mer lönsamt att jobba. Och att ha jobbat. Vi har under 8 år bedrivit en politik som har varit ansvarsfull. Där vi har tagit Sverige från stora underskott i statsbudgeten till överskott i statsbudgeten. Vi tog över igen en ekonomi med stora underskott. Varje gång Moderaterna har fått vara statsminister och finansminister så har det av någon anledning blivit underskott. Det beror kanske på att ni alltid prioriterar skattesänkningar oavsett vilket konjunkturläge. Men i dagens läge skulle man bre på med stora ofinansierade skattesänkningar. Då driver man upp inflationen. Räntorna för vanliga hushåll kommer att öka. Och det blir dyrt för vanliga barnfamiljer. Och kom nu inte att säga att ni har en finansiering. För den finansiering ni har presenterat, den era tilltänkta samarbetspartier dömer ut den ena delen av finansieringen och den andra gänget dömer ut den andra delen av finansieringen. Så det finns ju ingen finansiering. Kort replik. Ja, men du måste ju lyssna på vad jag säger. Vi tänker sänka skatten för vanliga inkomsttagare. Det är väldigt viktigt. Men vi kommer att finansiera det. Jag kommer aldrig att driva en finanspolitik som driver på inflationen eller gör det dyrare att vara svensk. Men jag vill bara kommentera den här beredskapsskatten. Alltså det handlar ju om 30-40 miljarder som behöver, om du vill finansiera... Nej, inte hela. Vi införde en bankskatt för att finansiera den första delen av försvarsutbyggnaden. Vet du vad? Fullt rimligt. Jag tänker faktiskt stoppa er båda, för vi ska också hinna med A-kassan som jag tror att en del undrar över. För ni vill ju att den tillfälliga förstärkningen som infördes under pandemin den ska permanentas. Varför är det rätt väg att gå? Nej, men vi går mot lågkonjunktur nu. Vi ser att arbetslösheten antagligen nästa år kommer öka. Och nu lärde vi oss något ur pandemin. Pandemin visade att det gick att försvara både företag och se till att människor klarade en väldigt svår tid under pandemin. Att i det här läget som Moderaterna föreslår att försämra kraftigt A-kassan, den försäkring vi har om man blir av med jobbet, det skulle drabba en vanligt byggnadsarbetare med kanske upp till 7000 kronor i månaden. Och det är ofta elektrikerna, byggnadsarbetarna, målarna som står först i kön när konjunkturen vänder neråt. Så ja, det är märkligt att Moderaterna alltid vill spara på de som har minst marginal. Ja, hur tänker ni? Ja, men ganska enkelt egentligen. Just nu ropar företag efter arbetskraft. Vi har inte haft så dålig matchning på hela 2000-talet. Det är massor av jobb där ute som behöver tillsättas. Att i det läget höja A-kassan, eller permanent en hög A-kassa, det menar vi är fel väg att gå. Men det är ju, vi har en konflikt här. För mig är det alltid viktigt att stärka den som går till jobbet. Elektrikern, byggnadsarbetaren, sjuksköterskan ska veta att deras slit lönar sig. Och en sak som är viktig här, den här lågkonjunkturen drivs av pessimism från hushållen. Det är det som driver lågkonjunkturen. Och jag lovar att jag tänker se till att mildra effekterna som vi såg Jon beskriva innan, mildra effekterna för hushållen genom att sänka skatten, sänka reduktionsplikten, se till att få igång kärnkraftsbyggande men också på kort sikt ha ett högkostnadsskydd för att
underlätta för svenska hushåll. Men det är ju helt orimligt. Om Putin startar ett krig i Europa, driver upp inflationen över hela världen, det slår mot vår ekonomi, och då drabbas byggnadsarbetare, snickare eller målare av en lågkonjunktur, då ska de förlora 7000 kronor i månaden. Hur ska de människorna klara att betala räntorna? Hur ska de klara att betala elkostnaderna som kommer den här vintern om man inte kan veta att man har en försäkring? Men det blir ju samma synsätt. Det är en moralisk fråga här också. Moderaterna har ju alltid udden riktat mot de som har det tuffast. Det var väl därför ni gjorde allt för att motarbeta att vi höjde pensionen för de med de lägsta pensionerna. De många kvinnor som nu verkligen får skillnad i plånboken tack vare den höjda garantipensionen. Ja, att vår sida av politiken kom överens om en riktigt bra pensionsreform som inte ni höll med om, det kan man ju ha en diskussion om. Men för mig är det viktigt att den som arbetar får mer pengar i plånboken. Och det är också viktigt att alla de personer som nu staplar bidrag på varann, på tal om moral, och staplar bidrag på varann till den grad att det inte lönar sig att ta ett jobb, det är inte moraliskt mot alla de som varje dag går till jobbet. Men här går en linje. Det är bidragslinjen mot arbetslinjen. Och jag kommer vara glad. Frågan är om era förslag kan bli verklighet. För om ni får bilda regering så är det ju så att på båda sidor så är man oense i flera frågor. På högra sidan i Ulf Kristerssons regeringsalternativ har man jobbat för att komma överens. Så här lät det för ett år sedan. Jag tror att vi har ganska goda möjligheter. Sen omfattningen kring det är som Elisabeth säger. Det är ett arbete som får sätta igång nu egentligen. Även om man nu i valrörelsen ogärna talar om det så finns det stora bakomliggande skillnader mellan Sverigedemokraterna och de andra i Kristerssons lag. SDs syn på nivåer i A-kassa, pensioner och sjukförsäkring har i själva verket alltid legat närmare Socialdemokraternas. När det gäller biståndet finns en annan skiljelinje. På den ena sidan liberaler och kristdemokrater som traditionellt värnar ett generöst bistånd. På den andra moderater och sverigedemokrater som gärna vill minska det. Vi tycker det är en helt orimlig summa när vi har så stora behov i den svenska välfärden. Och inte är det mycket enigare på Magdalena Anderssons sida. Centerpartiets mycket liberala syn på företagande, vinster i välfärden och inte minst på skatter går dåligt ihop med vänsterns uppfattningar som snarast är de rakt motsatta. Vi kan inte ha så mycket stora skattesänkningar som du har gått fram med ju, som bara går till de absolut rikaste, för de investerar inte de här pengarna. Men när man tittar på Vänsterpartiets politik, ni missar ju helt företagande. Ni missar ju de som skapar jobben. Ni höjer skatterna med 72 miljarder på i stort sett allt som rör sig. Ja, Mikael Damberg, hur ska man veta vad man får för ekonomisk politik om man röstar på er? Jag menar, Centern, Vänsterpartiet tycker ju väldigt olika när det gäller skatter, när det gäller A-kassan till exempel. Vi har ju visat när vi har regerat Sverige att vi kan alltid ta ansvar för svensk ekonomi. Vi har tagit Sverige från underskott till överskott. Vi har hanterat pandemin. Men ni behöver tvingas vi införa saker som ni inte tror på. Ja, men så är det i politiken. Man tvingas kompromissa och samarbeta. Men när det gäller den ekonomiska politiken har vi aldrig drivit Sverige till underskott. Vi har haft stark ekonomi och det gör också att vi står starkare när vi går mot lågkonjunktur. Att vi till exempel nu får möjlighet att i regeringsställning också ta i den frågan som absolut mest människor känner oro för nu. Elkostnaderna, där vi har lanserat ett högkostnadsskydd för 60 miljarder kronor som går på både hushåll och till företag, som gör att egentligen vi satsar tre gånger mer den här vintern än vi gjorde förra vintern för att människor ska känna en trygghet. Magdalena Andersson har gjort sig känd som en politiker som säger som det, men gör det som krävs för att skydda Sverige. Samma fråga till er. Sverigedemokraterna vill ju absolut inte sänka A-kassan. Alltså, vad säger att ni får igenom er politik? Jag tycker det är väldigt viktigt att ta steg tillbaka. Vi har haft 8 år av en utveckling med brottslighet, med elpriser, med drivmedelspriser och mycket annat som har gått åt fel håll. Vi är 4 partier som ser de här problemen, överens om att vi vill göra någonting åt dem. Vi har visat i flera budgetar att vi kan göra upp, och det är jag helt övertygad om att vi kommer att göra igen. Det kommer ju vara 4 partier med olika ingångar, men vi är ju väldigt mycket mer överens om att bryta negativa utvecklingen. Vi tror att det går att vända den, men de här 4 partierna inte har en gemensam bild om samhällsproblem och absolut inte om hur man ska lösa dem. Fortfarande verkar det vara några där som inte riktigt vill prata med varandra. Då kan man inte lösa någonting. Och allra viktigast tror jag, det är ju att nästa regering kan få igenom sin budget. Vi kan inte ha 4 år till av kaos med en svag regering som inte har budgetstöd i riksdagen. För det kommer att skapa ännu mer oro och dra ner oss i en ännu djupare konjunktur. Jag tycker det är ett märkligt resonemang, därför att när man lyssnar på oppositionen så är det ju bara utgifter.
Det är ju ingen enighet kring det som finansierar saker och ting. Och det håller inte. Det är lätt att enas om det man tycker man ska lägga mer pengar på. Det är lätt att skapa utgiftskoalitioner. Det är mycket svårare att finansiera någonting. Och det har ni inte lyckats göra. Ni lyckades inte ens skriva ihop er om inriktningen för den ekonomiska politiken. Och det håller inte. Om man ska regera Sverige, då måste man också ta ansvar. Man måste kunna samarbeta med andra partier. Ta ansvar för att budgeten går ihop utan att bränna på så mycket som man äventyrar hushållens ekonomi. För i det här läget så riskerar er skattepolitik kombinerat med de här utgiftslösterna att driva upp räntorna. Och det kostar väldigt mycket för svenska hushåll. Det är en väldigt intressant kritik, för att vi har ju verkligen gjort besparingar tillsammans med de andra partierna som du har kritiserat. Men vi gör det för att vi vill lägga pengarna på annat. Vi stoppade ett friår, la till välfärden. Men vi har minskat investeringsstödet, gav en löneökning till poliserna. Vi är överens, vi kan finansiera. Ni är inte överens om någonting. Och beredskapsskatten som kommer att drabba varenda hushåll väldigt hårt, den är det definitivt inte. Jag tycker det verkar som att ni har lite problem att komma överens på båda sidor där. Och det kommer bli mer ekonomi ganska snart här i SVT. Ni kommer tillbaka på söndag, eller hur? Yes. För då är det nämligen så att då är det ekonomisk debatt i Agenda. Alla 8 riksdagspartier är på plats, 21 och 15 i tvåan drar den igång. Tack för idag. Tack så mycket.